kameran här och vänder mig in på gruppverksamheten och säkerheten. Värdning av det var ju säkerhetsbesyn. Det hänger ju på den här kollektiven. Så att det är så att man driver snabbt. Då får du livvästen genom att trä den över huvudet. Bör källan bältet runt ryggen. Fick upp spännande att bästen sitter i stad. Nu går vi in i Club Kuding som en musikbar.